trevligt, här kommer en ny människa här. Ja. Jag heter Ferdinand. Jo, jag köpte en liten och lätt cykel så jag skulle lära mig motorcykelkörning. Jag tog körkortet för typ ett år sedan nu. Men jag hade fan inte nog om motorcykel, förstår du? Det blev hela året. Över vinter och så. Det är något runt cykel. Och packväskor, då slipper man ha bil om man har packväskor, vet du. Och eftersom man kör hela året på cykel så behöver man ingen bil. Så jag är galen eller morsan, men jag tycker det bara är roligt. Ja, men det är ju roligt att kunna åka. Vi har ju någon mer i klubben, jag vet, som åker året runt i princip. Men han har en bil i nödfall. Om det blir för mycket snö, för han har 3-4 mil till jobbet. Att köra vinter med dubbdäck på plogat väg, det är dyrt. Men att köra vinter på skogsvägar med massa snö, det sliter ingen däck. Så då kan man köra. Ja, det är jätteroligt att köra på grusvägar när det är snö, vet du. Men se upp för modden bara. Det är en gång jag la mig i vintras, det var när jag kom tillbaka in i tid och det var modd över hela vägen. Då gick jag ner. Annars gick det fint. Tack så jättemycket för mig. Hoppas vi syns nästa år igen. Tack.